2023 eller 2024. Under en rea sänks priserna med 15%. Bestäm sänkningen eller rabatten i kronor om ordinarie pris är 1840 kronor. Så har vi betyder 15% av 1840 kronor. Så har vi hela eller 100% är ordinarie pris 1840 kronor och andelen, ska skriva här igen, andelen i decimal form. Så har vi 15% som motsvarar 0,15 i decimal form. Nu ska jag börja med metod 1. Och där har vi delen ska vi, som saknas. Det är bara delen som saknas. Så har vi hela. Multiplicera med andelen. Så hela är 1840 och andelen är 0,15 i decimal form. Så får jag 1840 multiplicera med 0,15. Så är det 276 är rabatten. Är rabatten då. Metod 2. Så har vi 100% motsvarar 1840 kronor. 1% dividerar av båda led, båda med 100 är 100. Så har jag 14,4 kronor. Så för att få 15% så multiplicerar jag 14,4 kronor med 15. 18,4 multiplicerar med 15, så får jag också 176. För att svara på den frågan då, vad har vi för svar? Rabatten är 276 kronor.